Precis. En grammofon gjord av nylon, en overall av lätt metall, en mangosyl gjord av akryl, en gobeläng utav maräng, en akvarell gjord av flanell, ett armansur av primafur, ett paraply av plywood och bly, eller en trapp med trappsteg och papp, mössa av järn kan nog bli modern, hattar av stål och keps av stanjol, slipsar av bast, kalsonger av plast, en portmonnaie av omålat trä, stövlar av masonit, träskor av frigolit, bilar av lättbetong, byxor av tårtkartong, biffar av protein, stolar av finporslin, soffgrupp av härdat glas och frisk luft av gammal gas.